punkt 13-23. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation nummer 77 av Lotta Olsson, Moderaterna, om rekryteringen av politiska tjänstemän. Ordet går först till miljö- och klimatministern. Varsågod. Herr talman. Lotta Olsson har frågat statsministern om han har fortsatt förtroende för mig och om han avser att vidta några generella åtgärder för att se över hur politiska tjänstemän rekryteras. Interpellationen har överlämnats till mig. Herr talman, frågan har sin grund i att min stabschef i departementet tidigare har varit chef för Greenpeace Sverige. Stabschefen har personalansvar för de politiskt sakkunniga i departementet och ansvarar för departementets planeringsarbete. Hon har inte ansvar för säkerhetsfrågor för kärnkraften och har inget ansvar för Strålsäkerhetsmyndigheten. Stabschefen har genomgått den säkerhetsprövning som krävs för anställningen. Att hon tidigare varit chef för en miljöorganisation gör henne inte olämplig för rollen som stabschef. Min bild är att regeringskansliets rutiner för rekrytering av politiska tjänstemän fungerar väl. Tack, herr talman. Tack. Lotta Olsson, Moderaterna. Jag kan anmäla att även Lorentz Tovatt, Miljöpartiet, och Maria Gardfjell, Miljöpartiet, har anmält sig till debatten. Varsågod, Lotta Olsson. Tack, herr talman. Jag har ursprungligen ställt den här frågan till statsminister Stefan Löfven. Det är han som är personligen ansvarig för att tillsätta sin regering och tillse att regeringsmedlemmarna har ett gott omdöme och förtjänar svenska folkets förtroende. Vilket är nog så viktigt, och statsministern leder en svag minoritetsregering som bara har ett väljarstöd på 32,7% av det svenska folket. Sverige är beroende av energi, ren, en klimatsmart energi. En stor del av den energin produceras på Forsmark kärnkraftverk. En tredjedel av den energi Sverige behöver. Att Sverige ska ha kärnkraft och villkoren för hur den produktionen ska se ut beslutas av Sveriges riksdag. En viktig demokratisk ordning när det kommer till så viktiga och svåra frågor. Svåra dels på så sätt att vi behöver energi, men också att vi behöver besluta både villkoren för våra energislag och säkerheten runt om energislagens produktion. Beslutsgången är att riksdagen debatterar och röstar om hur vår energipolitik ska se ut, och sen det är så den svenska demokratin fungerar. Sveriges demokrati är stark. Vi ligger bland de länder i världen som har högst pressfrihet. Vi får fritt debattera och vi har en pressekretess som innebär att våra tidningar har grundlagsskydd för att skydda sina källor. Vi har dessutom demonstrationsrätt och mötesrätt för människor som vill väcka och driva debatt. Herr talman! Trots detta väljer organisationen Greenpeace morgonen den 14 juni 2010 att ta sig in på säkerhetsområdet runt kärnkraftverket Forsmark. Detta för att kräva att riksdagsledamöter ska rösta nej till fortsatt kärnkraft då ärendet skulle debatteras den 17 juni. Minst 50 aktivister grips och 3 anhålls, alla misstänkta för olaga intrång och brott mot skyddslagen. Man har klättrat över 2 staket med hjälp av en gammal brandbil man lånat från Frankrike. Flera av dem som tog sig in på kärnkraftverket tog sig ända upp på taket till reaktorbyggnaden. Ännu vid lunch den dagen hade den tillskyndande polisen inte kontroll på om någon aktivist fanns kvar på området. Av aktivisterna var många utländska medborgare, danskar och tyskar. Polisen utlyste förhöjt beredskapsläge för att skydda anläggningen, och man hittar den sista aktivisten efter 38 timmar. Polisen behövde begära förstärkning och insatserna beräknas ha kostat de svenska skattebetalarna mellan 25 och 50 miljoner kronor. Annika Jakobsson var i egenskap av chef för Greenpeace vid det här tillfället, den som stod bakom aktionen mot kärnkraftverket Forsmark. En liknande aktion med intrång på Oskarshamns kärnkraftverk 2014 ledde till att 40 aktivister dömdes för olaga intrång i tingsrätten. Isabella Lövin anser ändå att samma Annika Jakobsson ska ha förtroende att vara stabschef på regeringskansliet.
Isabella Lövin anser att det är en trygg medarbetare bara för att hon direkt inte arbetar med kärnkraftsverkens säkerhet. Så vice statsminister ser ändå Annika Jakobsson som... Vice statsminister ser ändå Annika Jakobsson som en säkerhetsrisk, eftersom vice statsminister måste påpeka att säkerhetsfrågorna inte ligger på Jakobsson. Hur ska svenska folket veta att Jakobsson inte kommer att leda en aktion in i regeringskansliet om det utifrån hennes värderingar tjänar ett gott syfte? För det måste vara så en aktivist tänker. Lagarna är inte satt att följas. Man vidtar de aktiviteter man tror mest tjänar syftet. Tack, herr talman. Tack. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Jag var lite osäker här. Jag tänkte ju svara till Lotta Olsson, men det kan jag göra här. Alltså, interpellationsdebatterna fungerar ju så att man anmäler sig och så länge man håller sig till ämnet för debatten så får man delta. Tack. Jo, men jag reagerade då på den här interpellationsfrågan som Lotta Olsson från Moderaterna har ställt och som handlar om att egentligen ifrågasätta en av civilsamhällets viktigaste metoder som handlar om civil olydnad. Och som bekant så är historien full av väldigt stora hjältar som har använt civil olydnad som medel för att förändra samhället i en positiv riktning. Och de mest uppenbara exemplen är naturligtvis Rosa Parks som genom att bryta mot lagen kickstartade medborgarrättsrörelsen. Andra exempel är naturligtvis Gandhi, Martin Luther King och även Jesus faktiskt. Men det finns även samtida civil olydnad ivrare som inte återfinns i Greenpeace. Och hör och häpna, flera av de här hittar vi faktiskt i Moderaterna. EU-parlamentarikern Kristoffer Fjellner gjorde för några år sedan en stor sak av att han sålde snusdosor i parlamentet. För Aftonbladet förklarade han att han är beredd att försvara sitt tilltag inför domstol om han blir anmäld. Civil olydnad i sitt esse. Även om syftet kanske inte är lika nobelt. Ett annat exempel är för detta utrikesminister Carl Bildt som i en hemlig operation smugglade ut en dödsdömd student ur Afghanistan med hjälp av det svenska regeringsplanet och därmed rimligen bröt mot flera olika lagar både i Afghanistan och Sverige. Ett tredje exempel är Tobias Billström, idag Moderaternas gruppledare här i riksdagen, som struntade i den svenska lagen i 10 år då han genom att inte betala någon tv-licens eftersom, citat, jag tyckte att SVT producerade inte producerade några bra program. Slutcitat. Så att man kan väl säga att historien är full av de som på olika nobla sätt har använt civil olydnad som metod för att förändra samhället i en positiv riktning. Men även nu har vi då alltså moderater som är villiga att bryta mot lagen med ett samhällssyfte. Sen kan man ju diskutera det här syftet som de har, men de finns likväl i Moderaternas parti. Så min fråga till Lotta Olsson är ju då, givet den här frågan som hon har ställt till statsministern och vice statsministern, det är att anser inte Lotta Olsson att det är problematiskt att hennes egna partikollegor vid flera tillfällen har agerat och handlat emot de lagar som regering och riksdag har tagit fram? För det här är ju folkvalda politiker vi pratar om, som faktiskt är de som tar fram och stiftar nya lagar, till skillnad från en anställd stabschef på ett departement. Tack. Tack. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Jag kan meddela att även Johan Hultberg, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Talman, i Miljöpartiet De gröna så har vi många politiker med erfarenhet och bakgrund i miljörörelsen. Jag har själv till exempel varit aktiv i både Fältbiologerna och Naturskyddsföreningen. Och det är ju inte konstigt att kopplingarna är starka till miljörörelsen då Miljöpartiet De gröna är det parti som driver frågor kring klimat, miljö och natur både i riksdag, regering och runt om i kommuner och regioner i Sverige.
Vi driver de frågorna hårdast. De senaste veckorna har Moderaterna på flera sätt här i riksdagen lite grann attackerat miljörörelsen med olika förslag. Och jag kan inte tolka det på annat sätt än den fråga som Lotta Olsson har ställt är en slags pusselbit i detta. Om vi går tillbaka till tiden till oktober 2012 så hade Sveriges tidigare miljöminister Lena Ek ansvaret för frågan om kärnsäkerhet. I oktober 2012, strax efter Greenpeace-aktion, så kallade Lena Ek till sig både reaktorägarna och Strålsäkerhetsmyndigheten till ett möte. I samband med det så sa hon till Sveriges Radios Ekot, citat: "Jag anser att det här är under all kritik att man så lätt kan klättra över staket och ta sig innanför skalskyddet. Ska jag vara riktigt ärlig så är jag oerhört irriterad över att de här säkerhetsfrågorna inte har blivit lösta." När Aftonbladet efter det här mötet frågade Lena Ek om man som medborgare i Sverige ska vara orolig över säkerheten på de svenska kärnkraftverken så svarade miljöministern att, citat, "på det stora hela nej. Det finns dock ett antal saker som behöver korrigeras. Bland annat att Greenpeace aktion har belyst, det yttre skyddet." Slutcitat. Jag kan säga att jag själv följde aktionen via medierna, men förvånades tyvärr inte av det dåliga skalskyddet eftersom det framkommit i debatten tidigare. Forsmark ligger ju också i Uppsala län som jag representerar. Jag kan inte tolka det på annat sätt än att syftet med Greenpeace aktion var att man genomförde det här stresstestet för att stärka skyddet och därmed hindra till exempel en terrororganisation att lyckas genomföra ett attentat mot ett svenskt kärnkraftverk. I samma Aftonbladet som jag citerade tidigare beskriver Lena Ek, den tidigare miljöministern, att Greenpeace aktion var en fredlig aktion. Och hon säger slutligen, citat, "det är en del i demokratin och transparensen att vi har olika roller i samhället." Slutcitat. Och detta föranleder mig, talman, att ändå undra om Lotta Olsson verkligen inte kan dela den analys av läget som regeringen Reinfeldt genom sin miljöminister Lena Ek gjorde i samband med Greenpeace stresstest 2012. Tack. Johan Hultberg, Moderaterna. Tack, herr talman. Jag anmälde mig till den här debatten när jag tog del egentligen av ledamoten Tovats inlägg i den här debatten där han verkligen lyfter fram civil olydnad som en metod för att påverka politiken. Lorenz Tovatt sa någonting i stil med att civil olydnad var en av de viktigaste metoderna för politisk påverkan. Och där har jag en helt annan uppfattning, herr talman. Naturligtvis ser jag, precis som ledamoten Tovatt, att det finns exempel i historien där civil olydnad har varit alldeles nödvändig för att föra den politiska arbete framåt och för att helt enkelt ge människor som har saknat medborgerliga fri- och rättigheter just dessa rättigheter. Men där befinner vi oss alltså inte, herr talman, i Sverige. I Sverige har vi en väldigt välfungerande demokrati där alla människor har möjlighet att på demokratiskt vis inom lagens råmärken föra fram sina åsikter och driva politiken framåt. Vi har en synnerligen välfungerande demokrati, skulle jag säga, där vi har en fri press, där vi har möjlighet att i den här kammaren argumentera och föra diskussion så som vi gör i här och nu. Vi har aktiva miljöorganisationer som är viktiga för att lyfta miljödebatten och som har varit naturligtvis viktiga för att föra Sverige till den position där vi är idag. Då vi brett över parti- och blockgränsen för en ambitiös miljöpolitik och har kommit till det stadiet att Sverige har världens mest ambitiösa klimatmål till exempel.
Men jag tycker då att det är oerhört viktigt att markera mot civil olydnad, alltså kriminell verksamhet i Sverige, där vissa ledamöter eller vissa personer då tar sig friheten att använda kriminella metoder för att driva just de åsikter som han eller hon tycker är så viktiga. Det tycker jag vi ska markera mot. Och därför tycker jag ju naturligtvis att det är anmärkningsvärt att regeringen här har låtit en person som representerar Greenpeace, som använder sig av civil olydnad som en bärande del av sitt politiska arbete, till en ledande politisk tjänsteman i regeringskansliet. Det kanske inte är strid med hon har säkert klarat säkerhetsprövning i det här fallet och så vidare. Hon kanske inte heller jobbar direkt med de här frågorna. Men jag tycker att det är anmärkningsvärt att uppenbarligen miljö- och klimatministern inte ser några problem med detta. Jag delar naturligtvis miljö- och klimatministerns uppfattning att man ska kunna ha haft ett förflutet i miljöorganisationer om man är politisk tjänsteman i regeringskansliet, alldeles givet. Men Greenpeace är i mina ögon, herr talman, inte en miljöorganisation som vilken som helst. Det är en organisation som konsekvent tycker att de har rätt att bryta mot lagen just för sina syften. Det tycker jag är oerhört problematiskt. Vi måste slå vakt för demokratin. Och då är det, tycker jag, ett demokratiskt problem. Inte som Lorentz Tovatt, en demokratisk tillgång när man bryter mot lagen. Det är min bestämda uppfattning. Och jag tycker det är beklagligt att miljöministern inte tydligare miljö- och klimatministern inte tydligare tar avstånd från civil olydnad. Men vi vet ju, och det är väl den här debatten ett bevis på, att Miljöpartiet inte har gjort upp med de här kriminella metoderna. Att Miljöpartiet fortfarande har civil olydnad som en viktig del i sitt partiprogram. Så jag uppmanar miljö- och klimatministern att tydligare ta ställning för demokratin och således mot kriminella verktyg som civil olydnad faktiskt är. Tack, herr talman. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Jag noterar att ledamoten Hultberg inte tog avstånd ifrån den typen av civil olydnad som företrädare för Moderaterna har gjort när det gäller tv-licenser och snusförsäljning inom EU. Men jag ska återgå till det som den här interpellationen handlar om. Min stabschef har personalansvar för de politiskt sakkunniga i departementet. Och hon har till uppgift, liksom alla anställda på regeringskansliet och på departementet, att genomföra regeringens politik, inklusive den politik som regeringen tillsammans med Centerpartiet och Liberalerna kommit överens om i januariavtalet. Det är det som alla i departementet ska genomföra, oavsett bakgrund, oavsett politiska åsikter. Och det gäller även stabschefen. Och jag är stabschefens chef och jag bestämmer den politiska inriktningen för arbetet på departementet. Inom regeringen så är då arbetet så fördelat att jag har ansvaret för kärnsäkerheten och strålskyddet. Medan ett annat statsråd har ansvar för kärnkraften som energikälla. Den rollfördelningen är viktig för att intresset av kärnkraften som energitillgång inte ska blandas ihop med det starka intresset som finns också för kärnsäkerhet och att kärnkraften ska vara säker. Därför är det fördelat på två olika statsråd. Och i den rollfördelningen så ska jag ha en kritisk inställning till kärnkraftens säkerhet. Som politiker så är det mitt ingångsvärde och mitt partis ingångsvärde att vi är mycket bekymrade över kärnkraftens säkerhet. Och i mitt roll som ansvarigt statsråd så är det regeringens samlade politik som bestämmer. Så är då olaga intrång på kärnkraftverk okej? Nej, det är det inte. Olagliga handlingar är inte okej. Om man ska peka på brister i kärnkraftens säkerhet så bör man göra det på ett lagligt sätt. Och de olaga intrång som Lotta Olsson syftar på har stört verksamheten vid anläggningarna. De har medfört ekonomiska konsekvenser. Men hittills inte några säkerhetsallvarliga verkningar för allmänheten. Däremot efter intrånget har åtgärder vidtagits för att höja säkerheten och skyddet mot framtida intrång.
Man har gjort diverse tillsynsåtgärder. Det är krav på bevakning med hundar och beväpnade vakter. Polisen har fått stärka sin insatsförmåga och samverka med försvaret för att kunna avvärja antagonistiska angrepp från främmande makt eller från terroristisk verksamhet. Så vad har då hänt? Vad är det rättsliga efterspelet efter de intrång som har skett utav organisationen Greenpeace? Ja, en internationell granskning av det svenska systemet som då genomfördes 2012. Vid en uppföljande granskning så visade det sig att det nukleära säkerhetsskyddet på en övergripande nivå är väl utvecklat och har fortsatt att utvecklas med flera goda exempel på hög internationell standard. En samverkansgrupp har inrättats under ledning av Strålsäkerhetsmyndigheten och en rad tillsynsåtgärder har vidtagits som har gjort att säkerheten vid våra kärnkraftsverk har ökat både när det gäller själva bevakningen och tillsynen men också direkt säkerhetsförstärkande investeringar vid själva kärnkraftsreaktorerna. Bland annat oberoende härdkylning som ska kunna då verka i 72 timmar om kärnkraftsverkets egen kraftförsörjning skulle slås ut eller om havet blir så varmt så att kylsystemet inte fungerar. Det här tack. Är då tack så mycket. Tack. Lotta Olsson, Moderaterna. Herr talman, ett demokratiskt samhälle måste hela tiden värnas och vårdas. Det är inte någon naturlag att vi får behålla vår demokrati. Är vi inte rädda om den och står upp för den hela tiden kan den på relativt kort tid försvinna. Vi ser i vår omvärld att även stater med högt välstånd och relativt lång historia av demokrati bryter samman och försvinner. Därför är alla politiska makthavare viktiga på så sätt att även om ingen människa är perfekt så måste vi stå upp för grundfundamenten i demokratin. När vi missbrukar förtroendet vi fått av svenska folket urholkar det på sikt vår demokrati. När regeringsmedlemmar anställer chefspersoner som använder aktivism som metod för att nå sina syften är det inte förenligt med att vara en trovärdig stabschef på regeringskansliet. Man kan inte både vara för aktivism och demokrati på samma gång. Anser Isabella Lövin att det är någon skillnad att begå intrång på ett kärnkraftverk för att man inte vill ha kärnkraft och att begå intrång på regeringskansliet? Om en grupp skulle anse att regeringen är ett säkerhetshot med dålig säkerhet i regeringsbyggnaden, är det då okej att köra fram en brandbil, göra intrång och väcka uppmärksamhet för frågan? Huvudfrågan är, kan man få ett toppjobb i regeringskansliet efter detta? Hur ska vanliga skötsamma medborgare tolka detta? Ska se att deras surt förvärvade skattepengar går till att finansiera polisinsatser som skulle behövts på annan plats och istället används för att motverka aktivism. Att man som anställd på ett kärnkraftverk inte ska anses lika viktig att skydda som om man arbetar i regeringskansliet. För det måste väl vara en hemsk upplevelse innan man förstod att det var militanta opinionsbildare som stormade Forsmark och inte terrorister. Vice statsminister Isabella Lövin försvarar sin medarbetare. Det får stå för henne. Men det måste ju vara så att statsminister Stefan Löfven också får stå för detta. Dels därför att han inte är här och för att debattera. Och dels därför att Annika Jakobsson fortfarande är stabschef för regeringskansliet. Att säkra rikets säkerhet är statsministern och vice statsministerns yttersta ansvar. Att då anställa stabschefer som förordar militant aktivism som opinionsform är skrämmande. Statsminister och vice statsminister skyddar på så sätt skyddas på bästa möjliga sätt från yttre hot. Men att anställa utan eftertanke, det kan ingen skydda dem emot. Nej, vice statsminister Isabella Lövin, för mig är det här ansvarslöst.
och ett farligt sätt att sköta regeringskansliet och ytterst en förolämpning mot det fria samhällets möjligheter att bedriva opinionsbildning. Tack, herr talman. Tack. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Tack, herr talman. Jag hade hoppats att vi skulle kunna ha en ganska så sansad diskussion här om civilsamhällets metoder och vikten av civil olydnad eller ifrågasättande då vissa moraliska aspekter av detta. Men nu noterar jag att Lotta Olsson går så långt som att säga att det här är militant aktivism. Själva fundamentet för civil olydnad, själva principen, den grundläggande principen för vad civil olydnad är för någonting, är att den bygger på icke-våld. Det är liksom det absolut viktigaste principen för vad civil olydnad ska vara. Den är alltså absolut inte militant aktivism. Det finns alltså fyra principer som ligger till grund. Icke-våld, öppenhet, dialog och en öppenhet för att ta det straff man döms till för den aktion man har gjort. Poängen med de här fyra principerna är just att snäva av detta till någonting som är positivt för samhällsutvecklingen och som inte skulle riskera att vara någonting som till exempel man gör till exempel för egen vinnings skull. Det är därför som jag är så trygg med den här metoden som, för att använda som sätt att förändra samhället. Jag noterar då att Johan Hultberg inte kommenterar någon av de exempel på det jag lyfter som exempel på där partimedlemmar inom Moderaterna har använt den här metoden. Det kanske är för att han tycker att deras syften inte har varit tillräckligt nobla, återigen. Men det är likväl någonting som partimedlemmar i Moderaterna har använt. Jag vill också bara säga någonting att det här är ett sätt, i grund och botten finns ett synsätt här som handlar om att det här är ett sätt för minoriteter att faktiskt kunna stå upp mot en konservativ majoritet. Och det är egentligen en liberal princip i grunden. Alltså tänk bara på de homosexuella som protesterade. De hade ju demokratiska fri- och rättigheter, men de klassades ändå som sjuka. Det gör de inte längre delvis på grund av att de protesterar och använder civil olydnad. Det är alltså ett sätt att slå tillbaka mot en konservativ majoritet. Nej. Fullt rimlig metod att använda. Tack. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Talman, jag tycker det är intressant det som Lotta Olsson skriver i sin interpellation. Hon citerar Annika Jakobsson som har sagt att civil olydnad bygger på öppenhet, icke-våld och personligt ansvarstagande. Men sen skriver också Lotta Olsson i sin interpellation att det här att ta ett personligt ansvar, det lyckades inte Annika med därför att hon kunde inte leva upp till det då hon inte infann sig på kärnkraftsverken och därmed inte åtalades. Någonting ditåt, skrev du. Och den typ av påstående visar ju tydligt att även Lotta Olsson nu har pekat på att Annika Jakobsson inte var delaktig och inte var en del av denna civila olydnad som skedde. Och det tycker jag är en ganska viktig fråga i sammanhanget. Om man ska anklaga någon för att vara brottsling så tycker jag att det är felaktigt att göra det om inte det är fallet. Men jag vill återigen ställa den fråga som jag ställde till Lotta Olsson i mitt förra anförande. Tycker Lotta Olsson verkligen att den analys som regeringen Reinfeldt gjorde genom miljöminister Lena Ek i samband med Greenpeace aktion vid kärnkraftverket i Forsmark 2012 delar Lotta Olsson verkligen inte den bilden som regeringen Reinfeldt hade? Tack. Tack. Johan Hultberg, Moderaterna. Herr talman,
Jag tycker jag var väldigt tydlig med vad jag tycker om civil odlydnad som metod i ett välfungerande, välutvecklat demokratiskt samhälle som Sverige. Jag tycker inte att det är okej. Jag tycker att man ska använda sig av demokratiska metoder för att påverka samhället i den riktning man finner rätt och riktigt. Och det gäller oavsett om man tycker skatterna är för höga eller om man tycker att kärnkraften är fel. Sen så får ju naturligtvis de ledamöter som Lorentz Tovatt refererar till stå för sina handlingar. Men jag tycker att det är fel. Och det är alltså som sagt oavsett vad det är för syfte man tycker att man kan använda civil odlydnad för. Åter till den här diskussionen så tycker jag att det är minst sagt problematiskt och anmärkningsvärt att miljö- och klimatministern tycker att det är helt oproblematiskt att en person som har lett Greenpeace nu inte behöver göra olaga och intrång för att komma in på regeringskansliet utan bara använda sitt passerkort, att det är hennes arbetsplats. Jag tycker att det är anmärkningsvärt. Det skickar nämligen väldigt allvarliga signaler ut till övriga samhället. Att den person som har lett en organisation som har civil odlydnad, som har alltså kriminella metoder, som verktyg, ledande, bärande verktyg i sitt arbete, direkt kan gå från att vara ordförande och leda den organisationen till att bli stabschef på regeringskansliet. Jag tycker det är anmärkningsvärt att ministern inte ser problem med det. Och detta är ju ett uttryck för att Miljöpartiet som sagt inte har gjort upp med de här metoderna. Jag har tidigare haft debatt med dåvarande demokratiminister Alice Bah Kuhnke. Hon kunde heller inte tyvärr tydligt ta avstånd. Utan det finns alltjämt som del i Miljöpartiets idéprogram eller partiprogram, och det är uppenbart här i den här debatten att Miljöpartiet alltjämt tycker att i en välfungerande demokrati som Sverige så är det fritt fram att bryta mot lagen om man gör det i form av civil olydnad. Så mycket. Miljö- och klimatministern. Tack herr talman. Ja, det är intressant att lyssna till Moderaterna nu, för nu har ni flera gånger slagit fast att all typ av civil olydnad är kriminella metoder. Och jag tror inte den analysen delas brett i samhället när vi vet att civil olydnad har varit väldigt viktigt för homosexuellas rättigheter, för svartas rättigheter och även för att uppmärksamma grova överträdelser mot miljön. Illegalt fiske och oljeborrningar och annat som har uppmärksammats genom civil olydnad. Och det är fredliga metoder som Greenpeace förespråkar och också att ta sitt ansvar. Sen vill jag också säga återigen, Annika Jacobsson har genomgått en säkerhetsprövning. Hon är inte dömd. Det är ganska hårresande att stå här och implicera att hon är en kriminell person. Jag tycker inte att det är okej med olagliga handlingar inne på kärnkraftverk. Jag tycker heller inte att det är okej, precis som tidigare miljöminister Lena Ek, att personer ska kunna uppehålla sig inne på kärnkraftverk 38 timmar utan att bli upptäckta. Jag delar verkligen den frustration som Lotta Olsson säger att de anställda på kärnkraftverket kände. Och jag är också väldigt glad att säkerheten sedan dess väsentligt har höjts på våra kärnkraftverk. Och det är någonting som jag tror att allmänheten också är väldigt glad över. Vi har fortfarande återverkningar efter Tjernobyl i vårt land. Vi vet vad en allvarlig kärnkraftsolycka kan innebära för många och långa tider framåt och för människors hälsa och också jordbruk och annat när vi har strålning i marken. Så det i sig är bra att vi har efter de här intrången vidtagit ett säkerhetsstärkande arbete. Lett tidigare av miljöminister Lena Ek som då, precis som Maria Gardfjell citerade, har sagt flera gånger att hon tycker att det var oerhört under all kritik att man så lätt kan klättra över staket och ta sig innanför skalskyddet. Och att Greenpeace aktion var fredlig och en del av demokratin och transparensen. Vi har olika roller i samhället. Och det allvarligaste för mig är att det här kunde ske.
Och jag tycker inte att det var okej. Och de aktivister som gjorde det här intråget har tagit sitt straff. Men sedan dess har vi också skärpt i strafflagstiftningen. Därför att på den tiden så var då ett intrång någonting som reglerades i brottsbalken som då trumfade skyddslagen. Det här har vi ändrat sedan dess. Så sedan 2018 så är skyddslagen inte längre subsidiär i förhållande till brottsbalkens bestämmelser. Så tidigare så var det så att en person som gjorde intrång på skyddsobjekt kunde dömas till dagsböter. Det är nu borttaget ifrån straffskalan. Och det här är därför att det ska stå i proportion till brottets allvar, så att intrång eller olovligt kvarstannande inom skyddsobjekt är nu mycket högre på straffskalan än det var tidigare, och det tycker jag är bra. Sen den 1 januari så träder en ny säkerhetsskyddslag i kraft, och där vi också har ytterligare skärpt säkerheten eller ansvaret, där Strålskyddsmyndigheten har ett utökat ansvar för detta också när det gäller intrång av drönare, som ju blir ett nytt problem som där vi behöver ha möjlighet att ingripa mot dem. Tack så mycket. Lotta Olsson, Moderaterna. Tack, herr talman. Den här debatten visar väldigt tydligt hur olika vi ändå ser på värderingen, hur man kan påverka ett samhälle. Jag vet att det har funnits civil olydnad som har lett till utveckling. Förtryck av en svart befolkning till exempel har ju varit enormt besvärligt. Men att göra intrång på ett kärnkraftverk och faran med det för mig är det någonting helt annat. Och jag skulle vilja likna det vid att vi är enormt oroliga nu för regeringens säkerhetstänkande vad det gäller digitaliseringen i landet. Om jag skulle göra ett intrång i regeringskansliet i någon av servrarna en mörk natt när jag lyckas komma över en kort, och bara för att det var ett gott syfte. Jag tycker att vi kan inte vi själva i våra roller i regering och i riksdag stå upp för att vi måste ha metoder som kan driva en utveckling där vi får ett säkerhetstänkande och där vi får en utveckling av ett bra samhälle. Då har vi egentligen skrivit ner hela den demokratiska processen. Ska det vara aktivism, och i så fall vem som kan få fram mest pengar till aktivism som är det som ska driva utvecklingen och också vara påtryckande för hur en riksdag och regering agerar. Det är det som är min utgångspunkt. Det här. Och jag tycker att det här är en form av utpressning när man gör så här inför ett riksdagsomröstning, en viktig fråga, att man sätter en press på. För mig är det väldigt konstigt hur man som minister kan känna sån tilltro till en sån medarbetare som ändå har sådana värderingar som grundvärderingar. Det här handlar inte om kriminalitet de facto, utan det handlar om vad står man upp för värderingar och vad har man för tilltro till oss alla. Och den dagen som människor inte har tilltro till vår regering och till vår riksdag, då är vi väldigt illa ute som demokrati. Tack. Tack. Slutanförande, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Ja, tack herr talman. Jag har gått in i politiken därför att jag tror på demokratin. Vi har bildat ett parti därför att vi tror på parlamentarismen och på politiken och på demokratin som en kraft. Sen så delar jag tidigare miljöminister Lena Eks syn på detta, att det finns olika roller för medborgare i en demokrati. Man kan arbeta som journalist, opinionsbildare, vilket jag har gjort i tidigare roll. Man kan arbeta för miljöorganisationer, man kan arbeta i näringslivet och man kan sen gå in i politiken. Och jag har full tilltro till att Annika Jakobsson kan skilja på dessa olika roller, och det precis därför jag har anställt henne och har stor tilltro till henne. Sen blir jag ju lite förvånad att Lotta Olsson
inte med ett ord nämner alla de säkerhetsbrister som uppdagades med anledning av Greenpeace intrång och alla de förstärkningar som vi har gjort med säkerheten. Ni har gjort som alliansregering också tidigare med säkerheten med anledning av de här uppenbarade mycket, mycket flagranta och grova bristerna i säkerheten på kärnkraftverk som finns i tätt befolkade områden i vårt land. Och jag tror inte att svenska folket skulle få större tilltro till demokratin eller till de styrande om det skulle ske ett terrorattentat där man med lätthet skulle kunna klättra in på en brandsteg och befinna sig inne på väldigt farliga områden och till och med uppe på reaktorns tak utan att det skulle ske. Nu har vi täppt igen de här säkerhetsluckorna. Det är det som är överordnat och prioriterat för mig som minister att vi ser på strålsäkerheten i förhållande till kärnkraften. Tack. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 77 av Lotta Olsson, Moderaterna, om rekryteringen av politiska tjänstemän är avslutad.